einfach. Thank you.
arbeitet. Go! Jeg laver han en nem fejl, og min sur skal bare på. Han spiller hurtigt, så han. Og bare med ud af det. Han siger, at han kommer nogle gange. Ja, ved, ved. Så når du glemmer den midt. Ja. Der kommer den også. Med høj tænding. Du har en lille kvinde, men det er lidt svårt. Det er lille, men kan du minne af bakken der, hvor du har mange. Ja. Du er klar. Du har Och hundre. Eller hela vägen. Thank you.
Jag tänker, jag sa det här, så kan vi överraska mig. Stå bara inte på honom. Låga rätt med det. Bara kom. Låga rätt med det. Han har varit torsdag. Hans lund är ju samma. Jag tänker lite. Väldigt rätt. Samtidigt släpper han och släpper han runt eller får lägga på. Bättre. Ja, men det ska ändå vuxa där, så ska jag spela mig igår. Ja.
Härligt. Ja, kanon. Välkomna. Kanon.